Hej och välkomna. Mitt namn är Niklas Wirsén. Jag arbetar som naturfotograf. Och idag är jag uppe med tuppen. Jag är på väg ut här till en liten sjö för att fotografera knölsvanar i det första morgonljuset. I've been searching. Follow every step, every road, every single trace. Mitt namn är som sagt Niklas Wirsén. Jag arbetar som naturfotograf och det är ju så här som det ska vara. Du kommer till en hel tom parkering tidigt på morgonen innan solen går upp. Och idag ska vi faktiskt fotografera knöl och sångsvan här i den här vackra lilla sjön i närheten av Linköping där jag är uppvuxen faktiskt. Och då tänker ni knölsvan. Ja, det är väl inget speciellt med knölsvanar. Och nej, det är inget speciellt med knölsvanar. Däremot så kan det vara väldigt speciellt att fånga den där perfekta bilden. För som jag sagt så många gånger tidigare, det största problemet som amatörfotografer gör är att de kommer alldeles för sent. De kommer när solen redan har gått upp och är som... och har ganska höga kontraster i landskapet, det vill säga att ljuset är alldeles för hårt, så man dyker upp så där runt kanske 9-10 snåret en sån här sen april dag och då har magin helt försvunnit. När det är så här soligt och fint som det är idag och klart på himlen, så kommer solen att gå upp vackert precis där borta. Och jag har fotograferat en hel del faktiskt innan cirka en timme innan solen går upp. Om du inte redan prenumererar på mitt nyhetsbrev, då tycker jag absolut att du ska gå in och göra det. Du kommer att få nyheter rakt ner i din brevlåda en gång i veckan på tisdagar. Varje gång som det sker något nytt på den här kanalen så kommer du få reda på det. Du kommer också få artiklar och mycket annat spännande. Dessutom så håller du koll på de senaste fotoresorna, kurserna och workshops som kommer ut på mitt företag Fröstad Naturfoto. Missa inte det här, jag lämnar en länk här uppe som du kan trycka på. Kanadens som flyger här över mig. Men sångsvan och knölsvan då, vad är egentligen skillnaden mellan en sångsvan och en knölsvan? Den största skillnaden är till synes att sångsvanarna har gul näbb och knölsvanen har en orange näbb. Också som namnet antyder, den här lilla knölen här framme som knölsvanen har som sångsvanen helt saknar. Dessutom är sångsvanens hals rakare än knölsvanens. Så det är väl de bästa skiljetecknen som man har mellan just knölsvan och sångsvan. Men kolla bara näbben, om den är gul eller orange, så vet du helt enkelt om det är en knöl eller en sångsvan. Det är en fantastisk morgon idag och jag hoppas att det snart solen kan gå upp. Lite dimma ligger också över sjön, vilket är härligt. Det jag tycker är framförallt viktigt när det kommer till fågelfotografering generellt, och då också givetvis inräknat då svanar, det är egentligen tre saker.
Tre saker som jag tycker är exceptionellt viktiga, det är ett, de låga vinklarna som ger en helt annan känsla i bilden när du kommer ganska parallellt med vattenytan, och just den här sjön är perfekt för att komma lågt eftersom du kommer väldigt nära sjökanten. Nummer två, det handlar om att ha ljuset, ha ett perfekt ljus, och då ringer klockan också väldigt tidigt. Du bör vara på plats cirka en timme innan soluppgång för att hinna med och fota in dig innan solen går upp. Och det är väldigt fint ljus den där första timmen innan solen går upp också. Men du ska vara redo att börja fotografera och vara på plats när solen går upp. Så att du får det här bästa ljuset helt enkelt. Och sen har vi då nummer tre. Och vad är då nummer tre? Nummer tre handlar om att läsa svanarna. Alltså läsa deras beteende, exempelvis när de putsar sig eller när de börjar låta lite. Då är det dags att kanske röra kameran mot svanen. För då kan det hända att den exempelvis då flaxar upp med vingarna så här efter den har tvättat sig. Eller att den burrar upp sig och lägger halsen lite tryckt in så här mot kroppen och åker ganska snabbt mot ett annat svanpar. Då vet man att då kanske det kommer bli lite revirfight där en av svanarna jagar iväg den andra. Så det gäller det här att läsa på lite och studera fåglarna också, hur de beter sig i sjöarna runt omkring, för att förstå sig på när det är dags att fästa uppmärksamheten mot just de här svanparen. Close your eyes. Get some rest. I'm by your side. Lay your head on my chest. Med tanke på vackra morgnar och fågel med dimma så får du absolut inte missa min workshop som kommer gå i ett magiskt landskap med smålom just i dimma. Du kommer lära dig att bli kreativ med din fågelfotografering och få en upplevelse för livet. Dessutom mycket bra bilder med dig hem. Om du är intresserad av den här workshopen med smålom och magiska landskap i morgondimma, missa då inte den här workshopen. Jag slänger upp en länk här uppe som du kan trycka på, så kan du gå in och läsa mer och se om det här är någonting för dig och boka den. Det finns faktiskt bara 2 stycken platser kvar. Sen när solen har gått upp, ja, då händer det ju andra saker. Då är ju ljuset väldigt hårt, så du måste egentligen söka upp de här lite mörkare ställena, tycker jag personligen, i landskapet. Men det som är så häftigt då är att vissa delar bara lyses upp, och när vattnet värms upp så blir det ju också dimstråk på vattenytan, så det här kan bli väldigt effektivt med svanarna. Så då exponerar jag alltså efter svanen, så blir bakgrunden lite mörkare men lyses ändå upp en aning av den här vackra dimmorna som går som dimslöjor över vattenytan, och så lyses de upp av solen. Kan bli riktigt härliga bilder. Jag har nog fått någon här nere nu som jag är nöjd över.
It's over now, so don't despair. The world could fall down, it's gonna be okay. The sun could go out, we're gonna be okay. If all the blue skies wake too gray, we're gonna be okay. Jag har precis fotograferat de här svanarna nu och är på väg mot den uppåtgående solen som jag hoppas nu kommer över trädtopparna här borta snart. Och jag har lokaliserat några svanar som ligger där borta, så det blir nog perfekt mot den här uppåtgående solen. Jag tycker det är viktigt att man experimenterar en hel del med olika vinklar när man fotograferar svanar, eller överlag för att göra det lite mer spännande. Många plockar ju fram det längsta telet, och ibland behövs ju det för att komma nära. Vi vill ju ofta komma nära våra motiv. Däremot så är det ju så att om man har, som i det här fallet då, knölsvan och till viss del även sångsvan som kommer ganska så nära, då kan man börja att arbeta med andra vinklar. I det här fallet så har jag ju arbetat med min 135a 1,8 mycket, men jag skulle lika gärna kanske plockat fram vidvinkeln. På det sättet med vidvinkel så får man ju med en stor del av landskapet bakom också, eller hur? Så du får alltså fram själva motivet nära inpå, så att du tar upp en ganska stor del av bilden, samtidigt som du även får det vackra landskapet då, kanske med den här uppåtgående solen eller något liknande i bakgrunden. Skapar ganska annorlunda bilder som man inte ser så himla ofta. Hörrni, det här var allt jag hade att bjuda på för idag. Missa nu inte tema torsdag på torsdag, då vi pratar om någonting som har med teknik eller foto att göra. Om du missade förra veckans tema torsdag som handlar om Facebook för naturfotografer, då kan du trycka på den här länken här uppe så hamnar du på den videon. Hoppas att du har funnit fotoinspiration här idag och själv vill sätta klockan på sådär någonstans 04.00, bege dig upp, uppleva morgonen som gryr och fotografera svanar. Bra! Då hörs vi vidare, eller hur? Och ta hand om er där hemma. Hej då! I've been searching, follow every step, every